Hej! I denna videon så tänkte jag gå igenom hur jag kan programmera rörelsen av bilen. Men innan jag gör det så måste jag bygga om allting som jag gjorde förut för att jag sparade inte min scen. Så om ni inte sparar er scen så förlorar ni allting ni jobbar med. Det suger, men det är så där. Då får man bygga om allting. Men har man förstått hur man gör det så går det ganska snabbt att göra det en gång till. Så låt oss köra. 2D-objekt. Closed. Right, den har jag lyckligtvis kvar. Buren för gräset. Varför syns inte gräset då? Med detta att göra, just det, hur den är uppbyggd. Så, detta är min bana. Nu ska vi bygga om bilen. Här. Så, bilen. Däcket. Allting under en parent. Car controller måste ha en rigid body. Däcken måste ha circle colliders. Och sen måste de ha spring joint 2D på båda wheelsen. Och sen till att de här ska vara kopplade till car controllern. Den är kopplad till car controllern. Sen minskar vi frequency, kanske dämpning 8, något värde. Frequency 4 blir bra. Okej. Edge collider. Och det ska bli bundet till miljön, så vi måste uppta till fel. Bilens kropp mot polygon collider 2D, det är jag intresserad av. Så ja, spara scenen. Så file, save as, scenes, bana 1. Sample scene kan vi faktiskt kasta. Gå på play. Det ser bra ut. Så spara er scen, annars måste ni bygga om allting. Men om man kommer ihåg hur allting sitter ihop och vad det gör så blir det lättare. Okej, byggt om vår miljö så är det dags att skapa skript för förflyttning. Så jag skapar ett nytt skript som jag döper till car movement. Detta skriptet väljer jag att öppna i Visual Studio. Och det första jag behöver göra det är att jag behöver skapa två stycken referenser till de båda hjulen i Rigid Bodies. Så jag vill ha public Rigid Body. Och då har det här slutat fungera. Och om man inte, när man skriver public här, då vill man ha att Rigid Body kommer upp här. Om det inte kommer upp så måste man stänga ner Visual Studio, gå in i Edit, gå in i Preferences och sen så rebinda det här. Jättestörigt, men det är värt det. För nu om jag skriver så blir det lättare för mig att skriva. Jag ska ta reda på varför det här hela tiden hoppar av. Så Rigid Body 2D, Front Wheel, RB. RB är en förkortning för Rigid Body. Så jag vill ha framhjulet och sen vill jag ha bakhjulet. Och jag vill ha referenser, alltså de här variablernas värde ska bli värdena av de här rigid bodies som däcken har. Jag kan redan nu drag-droppa, spara skripten. Dyker de upp här. Och nu kan jag drag-droppa wheel. Bara se så det är rätt. Jag måste döpa de här. Front. Wheel, dragga front wheel till front wheel, dragga back wheel till back wheel. Så, gå in i skriptet igen. Så nu har jag de här två hjulen i de här två variablerna. Och nu i update så vill jag vill hämta input, horisontellt input. Och horisontellt input, om jag går in här på project settings. I Project Settings så kan jag gå på någonting som heter Input Manager. Och om jag tittar här så finns det någonting som heter Axis. Och på de här Axis så har jag ett namn som heter Horizontal. Och Horizontal är bundet till A och D och Left och Right. Och det är knapparna på tangentbordet. Därför, när jag i min kod skriver Float Movement är lika med Input. Get axis och här skriver jag
horizontal. Då är det samma sak som att hämta A och D-tangenten. Eller det trycker man på A och D-tangenten så får man horizontal. Sen vill jag inte ha movement här nere i update. Utan jag väljer att flytta upp den hit till här uppe. Så jag har den variabeln här uppe. Så nu kommer den här input axis, den kommer ta emot ett värde och spara det i den här float-variablen. Det kan vi testa genom att säga debug.log och sen så skriver vi ut movement. Det är inte om att bilen kör iväg. Men om jag trycker på höger och vänster så kan vi se att just nu så blir det minus 1 och just nu så blir det 1. Och nu trycker jag på A och på D och då ändras det här värdet. Och detta värdet kommer vi använda oss av för att förflytta våran bil från höger till vänster. Eller från vänster till höger. Efter vi har förklarat det här så vill vi ha en ytterligare variabel som vi döper till speed som ska innehålla hastigheten kan man säga faktiskt. Hur snabbt bilen ska köra. Efter vi har hämtat värdena på de här rigid bodiesen till wheelen så kan vi använda dem genom att säga front wheel rb. Add torque och add torque så kan vi lägga på ett vridmoment på den här rigid bodyn med den här funktionen som heter add torque och vridmoment är hur snabbt hjulet ska vridas och om vi tittar så vill torque ha lite olika saker och man kan ta speed.deltaTime som den föreslår här men vi vill ta hastigheten som vi flyttar oss multiplicerat med speed multiplicerat med time.deltaTime. Och det som det här betyder är att vi kommer ta movement och movement är ju väldigt litet, det såg vi. Vi kommer multiplicera det med hastigheten så vi kommer liksom multiplicera det lilla så att det blir större. Och sen kommer vi multiplicera detta med tiden. Och vilket gör att det här kommer ske hela tiden. Och den här raden gör så att hela tiden så kommer framhjulet att lägga på ett vridmoment på hjulet som gör att hjulet kommer flyttas framåt. Trycker jag på play. Och nu ser vi att bilen rullar ner. Men om jag trycker på A-tangenten då. Vi lägger den här uppe där den inte rullar ner hela tiden. Så kan vi se att nu kan vi kontrollera däcket här. Om jag trycker på A-tangenten så börjar däcket snurra. Och egentligen exakt samma kod som jag har här vill jag också göra för det andra däcket då. Ja, Lamborghini är ju inte en off-road-bil kan man ju säga. Om jag vill kunna kontrollera hastigheten är bra tips att göra den variabeln publik här. Då skriver jag public framför. Och då om jag kör så kan jag nu se att jag kan kontrollera detta. Nu har jag 200 och jag kan öka det här till låt oss säga 2000. Ett tips är att när man håller på med fysik så ska man inte använda update-funktionen. Utan då finns det en funktion som heter Fixed Update som man vill använda sig av istället. Så ett råd är att flytta den här koden den som gör fysik till Fixed Update istället. Och ändra time.deltaTime till time.fixedDeltaTime. Och anledningen till detta är för att när man håller på med fysik så vill man göra det på samma sätt för alla maskiner. Men Update gör så snabbt den bara kan och Fixed Update är samma för olika datorer. Vi vill också att bilens kropp ska kunna roteras. Det är bra om man gör den här public. Och det är samma kod för detta. Så här.
Nu ska vi testa, se om vi ser en skillnad. Bilen är väldigt snabb. Mina däck är lite för små just nu, så jag ska faktiskt göra dem lite större. Det kommer se lite dumt ut, men det kommer göra att bilen fungerar lite bättre. Vill jag, car controller måste också känna till bilens body. 200 är på tok för mycket, så vi säger 40. Yes. Nu vill vi bara kunna kontrollera vad det som fattas egentligen. Just det, jag har också fel på min förflyttning. Testa nu så ser jag att jag kan köra baklänges och framlänges. Nu ska vi skriva ett litet kameraskript som följer efter bilen. Så vi trycker på Add Component på kameran och säger New Script. Och så döper vi detta till Camera Movement. In i detta skriptet så vill vi ha en transform till Target. Vilket är då det objektet som kameran ska följa efter. Vi vill ha Public framför. Och det här ligger ju på kameran. Och så borde det dyka upp här, men det gör det inte. Det kan hända att camera movement. Ja, just det, jag har lagt den här fel. Den måste ligga i klassen. Och sen vill vi ha kameran, vill vi att kameran ska känna till bilen. Vi kommer också ha en vektor 3 offset som gör att vi kommer att ha en skillnad på kameran. Och vi kommer göra en offset som är lika med transform.position minus målets position. Och i updates hela tiden sätta detta objektets position till att vara bilens position. Plus offset. Ja, det är vektor 2. Det här ska vektor 3. Så vi får se om det här funkar.